Tjena grabbar! Tjena! Inga tjejer här eller? Nej, då sa jag rätt. Härligt. Jag kan säga tjejer till dem också. Skulle vi... Om de här ska vara med och visa någonting så kanske ni ska ha olika... Nej, vi känner igen det. Vad härligt att jag får komma hit och hålla ett pass. Min tanke är så här. Att eftersom ni kör med Jesper och Gabbe och Henning... Ni brukar köra mycket skridskoteknik och passning, mottagning gissar jag. Så ska vi köra lite mer J18 style. Känns det okej? Okay? Ska vi testa det? Och ni får lite tålamod. Det kanske inte kommer att funka perfekt direkt. Men vi gör ett försök, eller hur? Bra. Fick jag med mig två hjälpredor också. Eftersom jag har nya griller och Jesper säger att jag bara fått lite raka ben och börjar bli för gammal. Så är inte jag så bra att visa. Så då har vi... Vigg och Hugo här som kan visa lite grann. Vi ska faktiskt... hur många har värmt upp innan ni klev på is? Ingen. En. Ja, precis. Det blir lite sämre uppvärmning. Uppvärmning är viktig. Vi ska egentligen kunna dra igång tvåmålsspel direkt. Men nu är det så konstigt när man får byta om hemma och så här. Så att det funkar inte riktigt. Så att nu gör vi en rejäl uppvärmning direkt. Och då kommer vi köra speedups. Och då ska ni jobba med teknik. Jag kommer att ropa olika tekniker. Första är att gå ner djupt i sittet, dribbla långt i sidled med lös nedre hand. Sen kommer det signal. Då är det tvärstopp och så ska man göra riktningsförändring. Så man vi åker kanske runt så här och jobbar teknik. Sen är det på signalen tvärstopp och så sticker man dit, dit, dit. Och så sen fortsätter vi. Så tre gånger riktningsförändring. Är ni med? Och då är det liksom tvärstopp och då trycker ni till i åkningen. Så gör vi andra tekniker. Ska vi dribbla snabbt? Då gäller det att dribbla så snabbt som ni kan. Upp med blicken. Det ska nästan bli jobbigt i handlederna. Sen kommer vi snurra vänstervarv. Sen kommer vi snurra högervarv. Och när jag blåser, då är det tvärstopp. Så det går lite snabbt. Sen kommer ni köra följa klubba. Det är också en sån här övning som man snabbt blir varm i. Jag kommer att stå här. Vi sprider ut er från mittlinjen och dit ner. Med puck. Och så jobbar ni, så följer ni min klubba. Så om jag visar åt det hållet, då åker ni dit. Springer i sidled. När jag visar åt andra hållet, tvärstopp, springer dit. Bakåt, framåt. Förstår ni? Bra, vi börjar så. Varsin puck. Åker upp.
åkte bakom mål nu. Varför ska vi inte åka bakom mål? Vi kan inte åka bakom mål när de kommer till målvakterna. Det är som har framför. Okej, börjar det bli lite varma? Ja. Nu ska vi gå till puck. Så sprider ni ut det hela här. Från mittlinjen och ditåt. Ska vi följa min klubba? Det gäller att titta på mig, uppe i blicken. Och vet ni, det är helt okej att tappa pucken. Det betyder att ni försöker att ni har blicken uppe. Det här kommer att bli ganska jobbigt på. Så nu kör vi. Bra uppvärmning, sen lirar vi. Okej, ställ upp er, varsin puck. Då ska vi lira, Theo. Det blir roligt. Ni klarar er utan vatten ett tag till, va? Ja. Bra. Det var ganska jobbigt, va? Ja. Härligt. Bra jobbat. Snabb värmning. Nu ska vi spela. Vi ska spela i en zon. Henning.
Skulle vi kunna få mål, en målbur mitt på blå och en målbur på det vanliga stället i den tiden? Okej, okay, här. Om ni backar lite grann så ser alla det. Första, vi ska spela tre perioder. Första perioden spelar vi 4-4. Och då kommer, gud, vi säger att vi har en mittlinje där ungefär. Ungefär. Då kommer gula ställa upp här. Ner de runda pluttarna. Jag kommer att stå här. Så ni sprider ut er på en sida. Och ni är sarg. Vad menar jag då? Att ni skyddar pucken på sarg. Alltså, ni tar. Ja, ni stoppar pucken. Vi stöter tillbaka. Så att ni ska inte vara med och spela och passa till era grabbar som är inne. Utan ni bara stoppar pucken. Sen har vi de svarta knattarna här nere. Sen har vi 4-4 som spelar. Och när ni har spelat, när jag visslar och vi byter, då ställer man sig längst bort. Så fyller vi på, ställer vi upp sarg direkt. Ni som kommer, ni fyra som är närmast mig, ni hoppar in och spelar. Sen kommer vi spela 3-3. Och då kommer vi spela, ställa upp på samma sätt. Men de som är med här kommer få vara med och spela. Får de röra på sig då? Eller får de bara passa? De får passa. De som står här, som de kallas defensiva avlastare. Och då spelar man med sina. Så då är ju helt plötsligt, när gula vinner puck, då är man ju helt plötsligt 10-3. Förstår ni? Man spelar 3-3 mot tre svarta. Då kan man passa till sina killar som står här ute. Och så ska de passa tillbaka. Så ska man anfalla så fort man kan. Åker pucken ur zon, då ropar jag en ny puck och så slänger jag in en puck. Vi kan ha puckar här ute vid sarg. Mitt på där, ja. Förstår ni vad jag menar? Ja. Bra, då kör vi igång. Vi börjar 4-4. Gula på den här sidan, svarta där. Fyra svarta! Jag börjar också. Vilka börjar? Tack en stund där. Om ni... Är det vi nu? Då kämpar vi. Kämpa nu. Thank you.
göra. Hej upp! Yeah!
Bra grabbar! Fantastiskt bra! Att ni förstår övningen direkt. Ni lyssnar, ni tittar. Och ni fuskar inte. Utan ni stannar pucken. Grymt bra. Riktigt bra. Så kanske vi kan bli ännu mer aggressivare när vi vinner pucken. Driva på mål. Inte spela runt så mycket. Utan, alltså ni är så nära så att det är nästan skottlägen hela tiden. Har man en kille på mål så är det skottläge hela tiden. Finns det någon som gillar att göra mål? Tycker det är kul? Ja. Ja, söker inte mål då. Så kommer ni få göra mål. Och så kan man ju prata då också till polaren. Skjut! Eller hur? Så kan man ta det. Eller styra. Eller styra upp han i nättaket. Okej, okay, nu ska vi spela med defensiv avlastare. Så att ni ställer upp på samma platser som ni var på. Vänta. Fortsätter när man har spelat klart. Då kliver man ut där borta. Nu ska vi passa. Så ni som spelar här inne 3-3 får inte gå på dem ute vid sarg. Okej? Okay? Förstår vi? Ja. Så att då får man alltid passa dem när man vill. Ja. Då får ni passa. Ja. Så ni som står här utanför som inte är i mitten och spelar. Ni ska passa till er egen färg. Och så ska vi anfalla. Ni måste inte göra det. Men om ni vill så passar ni till dem och så sticker man mot mål. Alltså om man får en pass av sitt lag, ja, och sen ska passa tillbaka, får det andra laget som man inte ska passa, för de går på. Ja, då, alltså ni här inne spelar ju mot varann, men ni får inte gå på dem där ute som har puckat. Nej, men för de går på oss. Nej, de får inte, alltså ni ska bara vara passare och mot dem. Ni ska inte gå in och spela ni som står utanför. Så de får inte skjuta? Nej. Eller jo, det får ni göra. Ni får skjuta. Passa eller skjuta. Ja, ni får inte gå in och spela. Förstår du? Ja. Ja, kör vi! Kom igen! Kom och platsen! Jag är med! Du stod inte här. Jo, jag stod där. Ja, 3-3! Du ska åka fram!
Bra, glöm inte att driva på mål! Gå på mål, gå på mål! På mål! Framåt, framåt, framåt! Jag vet inte vad som har pappat, men jag vet inte vad som har pappat.
hängslen. Vad är tom. Jag vet. Då är det svårt att dricka. Sniper! Jag bara aktar så vi får ner puckarna. Hej, akta dig. Nu vill jag se lite mer kamp. Ännu mer vid på kassen. Och då måste vi också jobba försvarsspel. Hur ska man jobba försvarsspel framför mål? Vad är det viktigt att tänka på? Jobba nära honom. Bra! Så att vi orkar lyfta klubba. Ner med klubban i isen. Stark hand. Ner med där. Okej, om jag står här. Han får en passning. Han står 2 meter från mål. Det kommer att jag orkar lyfta hans klubba. Det ser vi går ju inte. Men kliva in där, då blir det lättare när pucken kommer. Man kan väl slå upp den så? Ja, men du måste ligga nära så att du orkar. Får inte stå för långt ifrån varandra när vi försvarar framför mål. Nu blir det omställning, anfall, försvar. När ni har pucken, då ska ni vara aggressiva, driva på kassen. Okej? Okay? Ja. Så fort ni tappar pucken, tvärstopp, börja tänka försvarsspel. Ta min gubbe, ta varsin gubbe. Okej? Okay? Ja, det kan vi också göra. Men nu är det offensiva avlastare. Så det betyder att gula kommer att ställa upp här på den sidan på blå. Och göra mål där. Okej? Okay? Men ni som står bredvid får inte göra mål eller skjuta. Ni ska bara passa. Okej? Okay? Svarta strider ut så här. Gör mål där. Alla är beredda.
kan. Thank you.
Vad säger till när vi dricker vatten? Bra jobbat grabbar, underbart att se. Är ni paniktörstiga eller kan ni kämpa på? Det är 15 minuter kvar. Vi kämpar. Va? Har du så vi hinner träna. Ja, ja. Okej, böljande. 3-3. Nu ska vi jobba riktigt hårt. Vi gör så här. Jag startar er på signal. Man anfaller. Eller först när man står vid ledet. Då har vi svarta där och så har vi gula där. På den sidan. Svarta här. Så anfaller man. Och jag kommer att blåsa så när man får pucken så anfaller man 3-0. Så blåser jag. Då kommer det 3 nya in här som backcheckar full fart hem. Och försöker ta av dem pucken. Och gör de mål, då skickar jag in en ny puck. Då får man fortsätta anfalla. Och sen kan jag också ropa, om det blir för långt, då kan jag ropa ett nytt anfall. Så de som har försvarat här, då ska de ta pucken, åka och göra mål dit. Och då blåser jag, då startar de och backcheckar och försöker ta pucken. Så böljar det fram och tillbaks hela tiden. Förstår vi? Ja, jag tror det. Så att om ni gör mål, då passar jag ner en ny puck till er. Så det gäller att vara beredda. 3 nya i ledet hela tiden. Så vi ska bara... Ni vet hur man gör. Så vi ska bara... Viggo ställer sig först med 2 stycken där borta. Och så har vi... Då har vi gula där borta och svarta här. Viggo! Du ställer dig. Så som vi säger det är en privata. Förstår ni hur man gör då, boys? Ja. Gör man då? Alva? Gör man då? Vilka är det som börjar att anfalla? Gula, upp till mitt linje! Ja. Kör ledet åt andra håll. Ja. Här. Svarta ledet här också. Hugo står för. Ni står grabbar, fyll på bakom här. Det är fast en skumma här. Vänta tills jag pissar. Då har vi 3 därifrån som är beredda att backchecka. Ja. Vi ska gå på andra sidan. Ja! Go! Hey,
Kom igen, grabbar. Ska vi fyra då? Eller vi fyra? Alla fyra? Ja, just nu är det fyra. Ja, kom igen, faktiskt. Kom igen, nu du. Kör, kom igen! Kom igen, boys! Du kan få skjuta. Ja. Om du vänder upp ladet så här. Oh, så att jag åker här. Målet är där. Åk så här. Då blir det mycket enklare att passa. Åk så här. Då vet jag inte om jag ska passa på backhand eller om jag ska liksom... Om du vänder upp så här, du kan skjuta direkt från skott. Och då blir det mycket enklare för mig att passa och för dig. Så har jag en ganska dålig pass med. Då kan du bara lägga slagskott i kissen liksom. Bra, starta! Starta nu på! Då är du bara åker allt när du har framme till dig. Var beredd då! Ser någon av pucken, då är du bara sticka fram dig. Haha, jag är tjurskapen! Mitt linje var det! Här, framåt, det är det här. Så länge på domarna ser. Kör!
Är det jobbigt eller? Ja. Ja, vi går hoppa fram hit. Här vill jag få till det. Det är vägen för att bra, kör, kör, kör! Ja, tjur, stopp! Han är gått in och hänger en kasse nu. Måste vi göra snart? Han var nära där på friläget. Gick det ribban eller? Jag vet inte. Jag tror det. Ribban är det så på att jag var skitfett. Jag tror att det var att jag satt väldigt fett. Han flyger som en kanin! Vad är Samuel? Okej, grabbar. Grymt jobbat. Vi måste ju avsluta med att ta i lite grann. Nu vill jag se att ni krämmer ur det sista. Svarta ställer upp där. Gula där. En målvakt där, en målvakt där. På blå linje! Sprid ut det! Sprid ut det med hela blå! Sprid ut er! Blåa! Blåa! Maxåkningen, mitt linje, blått! Baklänges, allt vad ni kan, bra! Ett, det visslar och alla svarta startar. Gula börjar. Baklänges, Theo! Baklänges tillbaks! Jag bor nu! Ni är här och öppnar! Okej, nu springer vi sidan!
trötta? Ja. Ja. Underbart att se, vilket jävla krig. Fantastiskt bra. Tack Hugo och Viggo, grymt jobbat. Tränar ni så här varje pass, då kommer det hända grejer då. Snabbt av nu, då kommer vi komma hit ut. Åh, oh, här är det. Jag har en knappt.